Hej och hjärtligt välkomna till den allra första webbsändningen från Gemensam Framtid. Och här sitter vi i vårt högkvarter kan man väl säga, i de vackra nya lokalerna i Alvik. Och jag som talar just nu heter Lasse Svensson och är processledare och del av kyrkoledningen. Och den här webbsändningen, den kommer väl vara i 10-15 minuter och den kommer ligga på hemsidan gemensamframtid.se. Och där kan man klicka sig mellan de här, för det kommer bli fler. En i veckan tänker vi oss ungefär att vi ska sända. Och vi kommer här då försöka uppdatera och berätta vad som händer, vad som är på gång. Och vi kommer ha klipp och reportage också från där vi finns och våra resor. Och försöka träffa spännande människor också. Det är också ambitionen att ni ska kunna komma in med frågor och frågeställningar så småningom live. Där är vi inte riktigt idag. Men komma in, alltså det är vi idag, ja. Han lever också idag. Tydligen. Chatten? Eller? Chatten igång. Och hur man är då, inte? Det finns en chattknapp. Där du tittar på mig nu, där finns det en chattknapp. Och där kan du komma in med frågor redan nu. Då ska jag försöka svara på dem in emellan här. Det är så tekniskt. Man kan mejla live@gemensamframtid.se. Man kan också mejla live@gemensamframtid.se. Det här har vi förberett länge och därför så vet vi att det här kommer fungera alldeles utmärkt. Det är också så att om ni under veckan sen tills fram till nästa sändning känner att ja, men det här skulle också vilja ha svar på, så kan man fortsätta att mejla. Man kan också gå in på och gilla på Facebook och komma med ställa frågor på Facebook eller mejla eller hur man vill. Allt är möjligt. Jag nämnde att jag kommer ha gäster framöver och det har vi också redan i detta premiärprogram. Och de sitter här i vår vackra soffa och det är Ann Westblom och Tor-Ove Thorsson. Varmt välkomna. Tack för det. Ni finns ju här till vardags i Alvik väldigt mycket. Jag är nog den enda här som finns här någorlunda på heltid för Gemensam framtidsräkning. Men vi sitter ju i ett ekumeniskt center med många andra ekumeniska organisationer som vi trivs bra tillsammans med och där vi tycker att Gemensam framtid passar in väldigt väl i gemenskapen. Och här är det nu ganska luftigt. Det är som sagt, du är ganska ensam här. Men Ann, du finns här ibland också. Jag finns här 2 dagar i veckan. Just det. Och ni två är här i soffan idag för att tala om de 3 områdena som vi kanske framförallt jobbar med just nu i den gemensamma framtiden. Och då tänkte jag att jag skulle, för att det ska bli lättare att förstå, ska jag försöka ta oss igenom en liten PowerPoint här på den här lilla skärmen här. Så jag vet inte om vi kan zooma in det. Det ser bra ut som att vi gör så, ja. Och då ser vi här att... Ska vi se hur man gör så. Här uppe finns det en liten ruta och hela den här PowerPointen finns på hemsidan så man kan ladda ner den. Så att då blir det väldigt tydligt. Här ser man att det finns en kyrkostyrelse med ett AU. Och under där så finns det en kyrkoledning. Vi är 3 personer som finns i den kyrkoledningen. Jag nämnde att jag finns med där. Anders Marklund finns också där. Och där finns också Ann-Sofie Lassell naturligtvis som är styrelsens ordförande. Sen finns det då en utvidgad kyrkoledning som består av de 3 bildarsamfundens ansvariga, det vill säga Olle Alkholm och Karin Liborn och Bimbi Holmberg. Då. Sen finns det då bildarsamfunden, har en egen liten ruta och de finns då med som jag nämnde på det sättet in i Gemensam framtid. De finns med som med deras ansvariga missionsföreståndare och biskopsställföreträdare i den utvidgade kyrkoledningen. Och så finns det då något som vi kallar för öråd, eller förkortar det till öråd, ett övergångsråd. Där möts då bildarsamfunden, deras ordföranden och chefstjänstemän och även från kyrkostyrelsen i Gemensam framtid. Nu kommer vi in till de här 3 områdena som finns ner till här. De blå ringarna, cirklarna här. Det är för det första här då 3 fokusområden och så är det regionutredningen och så är det de strategiska inriktningarna. Och där har vi då placerat projektledaren Tor-Ove Thorsson som då har ingång och ansvar för att hålla samman kommunikationen mellan de här 3 stycken blåa cirklarna och finns det också med att
alltså som en del i den utvidgade kyrkoledningen då. Jag tror vi stannar där faktiskt. Och nu har vi fått en liten bild av detta. Vi kan få se hur det växer fram ytterligare sedan. Men nu vänder vi oss till er i soffan igen, Tor-Ove. Din projektledarroll där, du sitter som spindeln i nätet kan man säga i de här tre sammanhangen. Hur känns det? Jo, men det känns alldeles fantastiskt faktiskt att få vara med och bygga upp en ny kyrka. Det är inte många som har varit med om det tidigare. Det är helt otrolig uppgift. Ingenting är givet dag för dag därför att vi bygger tillsammans och vill göra det i ett samspel nära med församlingar och andra som vi samspelar med hela tiden. Om vi tittar då på de här blåa fälten här, eller cirklarna, ringarna. Strategiska inriktningar står det där. Vad kan du säga? Vad är det för en arbetsgrupp? Ja, jag är alldeles uppfylld av det nu, för jag har suttit hela eftermiddagen i ett sammanträde med den projektgrupp som leder arbetet. Och att strategiarbete är viktigt i den här projektfasen som vi befinner oss nu är väl självklart. Den här gruppen har till uppgift tillsammans med fyra stycken undergrupper att arbeta fram ett underlag för verksamhetsplaner för den nya kyrkan. Först för tiden 2012-2013, men sen också sitter på en mer långsiktig verksamhetsplan för åren därefter. I det där ligger ju väldigt mycket inlyssnande, väldigt mycket att känna in vad är behoven, vad ska prioriteras, vad ska prioriteras upp, vad ska prioriteras bort, inte minst. Inte minst. Och här, nu har idag den här projektgruppen suttit och försökt fila på frågeställningar som vi vill ha med oss ut till regionala mötesplatser som ska vara över hela landet i oktober och november, så man kan få en massa mer information om på hemsidan framöver också. Men det ska finnas i hela landet 21 platser? 21 platser från Boden i norr till Malmö i söder. Och det sker i nära samverkan med distriktsorganen i de här olika bildarsamfunden, de tre. Och det är jätteviktiga mötesplatser för det här arbetet med strategi, men också för andra delar där församlingarna och enskilda i gemensam framtids alla församlingar får chansen att vara med och forma den nya kyrkan. Hjälpa till och ge underlag för prioriteringar, hjälpa till att utveckla vad som är viktigt för församlingarna att den nya kyrkan gör och vad som kanske är mindre viktigt. Just det. Och det finns en knapp på hemsidan som man kan trycka på för att få reda på lite mer och vilka som också ingår i gruppen. För där finns, det är ju, den här projektgruppen består ju också av de som är ansvariga för varsin inriktningsgrupp som vi har kallat det, tror jag. Och de har filat fram lite olika frågeställningar nu som vi då så småningom kommer ut med i de här regionala samlingarna. Ja, och naturligtvis kommer vi också lägga ut de frågeställningarna för synpunkter på hemsidan. Så ifall man inte skulle kunna vara med och göra sin stämma hörd på någon av de regionala samlingarna. Eller om man kommer på något efteråt. Det kan man också göra. Då finns alltid chansen att vara med och ge sina synpunkter och bidrag till processen. Vad bra. Då ska vi gå över till en av de andra cirklarna här. Och då handlar det om regionutredningen, Ann. Och då är det du som är i fokus för den, kan man säga. Ja, inte du just, men du håller ihop. Jag håller ihop gruppen. Ja. Vad är din roll? Min roll är att vara sekreterare. Att skriva och hålla samman grupp och driva frågor. Just det. Den här regionutredningen, det är en rätt stor arbetsgrupp. Det är en ganska stor arbetsgrupp. Är vi 14, 15? Något sånt. Någonting sånt.
Hur går det då? Jo, vi har träffats 3 gånger nu och börjar hitta ett arbetssätt där vi använder alla. Just det. Och arbeta lite i mindre grupper också. Vi arbetar mer och mer i mindre grupper. Vi har kartlagt väldigt mycket av de olika delaspekterna i uppdraget. Sammansättningen i gruppen har gått ut på, har jag förstått, att man ska komma från täcka upp så många håll som möjligt. Ja, de 3 bildarsamfunden är representerade, men det handlar också om distriktsrepresentanter på olika sätt. Både anställda och frivilliga arbetare. Mm. Folkhögskola, bildningsverksamhet och sådana saker. Här finns också en knapp på hemsidan och där finns också kontaktuppgifter till dig och andra. Och vi har fått en fråga också nu till oss från via någonting oklart. Precis. Frågan lyder till Ann. Jag har hört att det inte finns någon nu verksam representant från folkhögskolorna i er grupp. Tycker det behövs, men hur tänker ni? Och det är Ingmar Nordgäng som frågar. Vi har en ganska nyligen arbetande folkhögskolerektor, Fred Nilsson, som finns i gruppen. Men vi har ingen aktiv representant, det är sant. Men vi kommer att möta rektorer från folkhögskolorna. Så vi räknar absolut med att de ska kunna ge sitt bidrag. Mm. Tack så mycket. Tack för frågan, Ingmar. Och hoppas svaret får återkomma helt enkelt. Och det är bra. Alltså, det här är viktigt. Vi har ju jobbat mycket så tidigare i processen och vill fortsätta jobba så med stor öppenhet. Så fort vi kommer fram till någonting av de här grupperna så läggs det ut på hemsidan. Så kan man se vilka som är ansvariga och där finns också kontakt till dem så att man kan höra av sig med tankar och idéer. Nu har de ju, ska man säga, precis börjat arbeta i de här områdena. Men redan har det hänt en del och det finns också bloggar i respektive områden här i de här 3 blå för att återknyta till dem. Vi ska stanna där, tiden går fort och nu har vi nosat på en hel del av detta som vi har rört vid. Vi har rört vid och som vi kommer fortsätta arbeta med, inte bara den här terminen utan också längre fram har vi fått höra. Tackar er som kom hit till soffan och vi kommer återkomma som sagt även nästa vecka och vi avslutar med att vi i kort knäpp våra händer och ber till. Vi ber till dig Gud och tackar dig för att du har varit med den här stunden och att du är med de som arbetar för gemensam framtid men att du också är med oss alla som tänker gott och vill någonting med ditt rikes utbredande på våran jord, Herre. Tack att du välsignar oss alla var och en. I Jesu namn. Amen. Så önskar vi dig allt gott, Guds rika välsignelse, så hörs och syns vi igen.